Vad är egentligen skillnaden mellan att köpa en smartklocka för, säg 5000 spänn eller att köpa en för 15000 spänn? Vi kikar lite närmare på Intel och Tigers Connected Smartwatch. Nordic Hardwares och prisjaktsbevakning av MWC 2016 presenteras i samarbete med LG och Cyberfoto. De flesta smarta klockor idag ligger på runt 4-5 tusen kronor om vi snackar de finare modellerna. Det finns givetvis undantag. Vi vet att Apple säljer guldklockor för hur mycket pengar som helst. Men det finns även mellanting och det är någonting som Intel och klocktillverkaren Tiger har visat upp här på MWC. Det är inte en helt ny klocka, men det är ändå intressant att kika lite närmare på den här Connected Smartwatch som alltså är ett samarbete mellan Intel och Tiger. Här har vi alltså en smartklocka som baseras på Android Wear. Jag kan sätta den på min handled här så kan vi se hur den ser ut jämfört med Huawei Watch. Det här är två klockor som använder sig av samma operativsystem, Googles Android Wear, men har faktiskt lite annan hårdvara. Vi har en Snapdragon 400 CPU i Huawei Watch, vi har en Intel Atom CPU i Tigers ur. Det är även lite andra skillnader, som ni ser här, lite aggressivare stil. Det här är ju en mycket välkänd klocktillverkare och det här är ju någonting som man satsar på i designen, där man kör titaniumur, vi har safirglas över skärmen och ganska solid känsla. Gummibandet gör att det känns lite sportigare men kanske inte lika exklusiv som det skulle kunna kännas annars. Men den sitter bra på handleden och känns som en riktigt vettig klocka. Som sagt, det är ganska stora prisskillnader. Huawei Watch är ingen jättebillig smartklocka. Det ligger på runt 4-5 tusen spänn som sagt. Men här kostar det $1,500, alltså runt 12, 13 upp till 15 tusen kronor för den här Intel Tiger-klockan. Vad skiljer då de här egentligen? Det är samma operativsystem, med andra ord samma funktionalitet, och du kan koppla mot din telefon eller köra med wifi direkt mot ett trådlöst nätverk. Har lite olika applikationer här givetvis, och du kan ändra watchfacen, och här har då Tiger lagt in lite egna ikoniska watchfaces som du kan välja mellan. Så det är en nyhet då. I övrigt, CPUn, det är snarlik prestanda som i Snapdragon 400, upp till, eller minst 20 timmars batteritid hävdar man, vilket också är i paritet med Huawei Watch eller andra Android smartklockor. Så att idag så är man ganska begränsad av det här med plattformen, kretsarna som finns. Intel vill ju givetvis visa här då att man med deras Atom CPUer kan slå Qualcomm på fingrarna och tillsammans med Tiger och andra klocktillverkare producera klockor, smarta klockor sådana, som är lite mer av högre kvalitet. Det här är en trevlig klocka helt klart. Jag skulle väl knappast säga att den är värd 10 000 mer än en vanlig Android smartwatch. Samtidigt så har man faktiskt 2 års garanti, eller man får under 2 år möjligheten att byta in den här klockan mot en mekanisk modell från Tiger. Och du får helt enkelt $1,500 tillbaka, lämnar in klockan och får då köpa en mekanisk för pengarna. Så att skulle du ångra dig så har du i alla fall möjlighet att backtracka och gå på en klassisk mekanisk klocka. En ultratunn hybriddator som också kommer med en laserpekande penna.